Grattis till vinsten allra först. Tack. Hur tyckte du ni såg ut idag? Ja, på slutet var det väl inte miljon dollar som man säger så. Men vi vann och det var starkt ändå, måste jag säga. Vad var du missnöjd med i spelet? Alltså, det var som man hade en flaska så här och så var det tomt. Det fanns ingenting mer att ta ut. Inte en droppe, ingenting. Ja, de matcherna är väl extra sköna att vinna? Ja, ja, men vi har kämpat hårt nu. Det har varit tätt på given och många av spelarna spelar mycket. Och så ja, verkligen starkt utav killarna och ro hem det här. De är slut nu. Hur var läget med unga Alexander Isak? Jag tror att det var en stämpling och att han hade spelat färdigt. Mm. Du är en match kvar, det är Örebro hemma nu i helgen. Ja, fantastiskt. Härligt, det är otroligt mycket folk kommer det bli. Ja, fjärde raka. Ganska skönt för er, kan jag tänka. Ja, det är bra. Vi får de här poängen även fast vi inte spelar så där superbra. Lycka till framöver. Thank you.